Spot. Två. Kör. Ett Atlas Bir har tagit ledningen. Utifrån kommer 7 Jaguar Hall. Det var en kortare galopp för nummer 2 Sio Lucky Luke. Galopp också för 6 Victory. Galopp igen för nummer 2 Sio Lucky Luke. Ett Atlas Bir leder före nummer 7 Jaguar Hall. Sedan som tredje nummer 3 Easter Princess. Som fjärde 4 Stella Spelessa. Utvändigt där finns nummer 9 Global Difference. Sedan nummer 8 My Bonnie Prince och liten lucka till 2 Sio Lucky Luke. Större lucka till 6 Victory. 500 meter har öppnats efter en 16,2. Ett Atlas Bir före 7 Jaguar Hall. Som tredje häst nummer 3 Easter Princess. Som fjärde nummer 4 Stella Spelessa. Utvändigt där som första häst i andra spår en bit ned. Nummer 9 Global Difference. Sedan 8 My Bonnie Prince och nummer 2 Sio Lucky Luke. Nummer 1 Atlas Bir före 7 Jaguar Hall. Hästarna kommer upp till passering 1000 meter efter en 16,4. Vi börjar sista varvet med 1 Atlas Bir före 7 Jaguar Hall och 3 Easter Princess. Fjärde häst nummer 4 Stella Spelessa, 59 Global Difference. Sedan 8 My Bonnie Prince och nummer 2 Sio Lucky Luke. Hästarna ska strax ut på sista bortre långsidan med nummer 1 Atlas Bir i ledningen. Före 7 Jaguar Hall. Sedan är det nummer 3 Easter Princess. Som fjärde nummer 4 Stella Spelessa, som 59 Global Difference. Som sjätte nummer 8 My Bonnie Prince. 500 meter kvar. Hästarna in i slutkurvan. Leder gör nummer 1 Atlas Bir. Drar undan nu någon längd före 7 Jaguar Hall och 3 Easter Princess. Sedan är det 4 Stella Spelessa och nummer 9 Global Difference. Först in på upploppet nummer 1 Atlas Bir före 7 Jaguar Hall och nummer 3 Easter Princess. 1 Atlas Bir leder före 7 Jaguar Hall. 1 Atlas Bir före nummer 7 Jaguar Hall som försöker sista biten, men det är fortfarande en säker ledning för nummer 1 Atlas Bir.